Resident eller inte resident i Spanien? Den frågan orsakar ofta huvudbry hos svenskar i Spanien. Vad är det som gäller egentligen? Om du är resident eller inte i Spanien beror på hur många dagar du befinner dig i landet per år. Om du vistas mer än halva året, det vill säga minst 183 dagar, är du resident i Spanien, vare sig du vill eller ej. Att vara resident i Spanien betyder att du får en skattemässig hemvist på din spanska adress. Här är några fördelar med att vara resident i Spanien. Personer över 65 år som säljer sin permanenta bostad är helt befriade från reavinstbeskattning. Kravet är dock att du måste vara skriven på bostaden under minst 3 år. Du får lägre skatt på din pension om du skriver i Spanien. Och är du pensionär och inskriven i den spanska försäkringskassan får du all offentlig läkarvård och mediciner gratis. Kontakta mig så berättar jag mer om hur det går till att få residencia.